Vart är du på väg? Fredrik åker ingenstans, ingenstans. Då kan vi ta varann i hand och trä en lustig dans. För jag är ensam på min stig och ganska tveksam om vart denna dag mig bära skall och varifrån jag kom. Och varifrån jag kom. Käre Fredrik, sa jag, ge mig nu ett uppriktigt svar. Säg mig, var är guldringen som du fordom alltid bar? Nog hade jag en ring en gång, sa Fredrik, det är visst och sant. Den gick jag mig till stampen med och lämnade i pant. Och lämnade i pant. Fredrik, sa jag, det finns många som är pankare än du. Men svara mig nu uppriktigt, vad säger din fru? Nog hade jag en fru en gång, sa Fredrik, det är sant och visst. Men henne har jag skilts ifrån sen jag såg dig sist. Sen jag såg dig sist. Jag kommer ju, sade Fredrik, från en plats där sorgen bor. En kvalens sal, en vredens borg, ett advokatkontor. Där skrev jag på ett dokument och nu är allt förbi. Nu går jag mig mot ingenstans, för nu är jag fri. För nu är jag fri. Jag har mistat allt jag hade i livets grottekvarn. Hon har tagit våra möbler, hon har tagit våra barn. Hon har tagit alla bilarna i mitt åkeri. Hon har tagit alltihopa, det ger jag tusan i. Det ger jag tusan i. Vart är du på väg, broder Fredrik? Ingenstans, ingenstans. Jag går här på trottoaren som i dimma, som i trans. Jag har blivit hit förpassad för slarv och fylleri. Nu får du bära vart du vill, men nu är jag fri. Ja, nu är jag fri.